Hej! Idag så tänkte jag testa att locka håret med strumpor. Jag såg en tjej på nätet göra det och hennes lockar blev extremt snygga. Så jag tänkte att vi testar. Och jag har precis tvättat håret. Det är extremt blött som ni ser. Och håret ska vara ganska... När hon gjorde det så hade hon helt torrt hår. Men jag tänker att då blir det inte så där jättebra. Så att jag ska ta min... Nu så försöker jag torka det så mycket som möjligt med handduken. Sen så ska jag föna det. Så att det blir så torrt som möjligt. Liksom. Så att jag fönar det här schabraket så kommer jag tillbaka. Förresten så tar jag i olja i det också. Gotta protect it, you know. Protect the hair. Nu så är mitt hår fuktigt. På vissa ställen är det blött, men inte så många ställen. Så att jag tänker att det här får räcka. Så jag borstar igenom det lite grann. Och så tar jag även i olja i det. Så, då har jag tagit i olja. Och då så ska man ta och dela upp håret i 4 sektioner. Eller jag säger på mitten och sen, ja, sen ni förstår. Så här. Och sen så tar man en strumpa. Jag tar en knästrumpa för att det var liksom den enda längre strumpan jag har. Eller ja, de enda längre strumporna jag har här. Strumpor. Sen så ska man snurra in håret. Och min lugg är ju kortare så den får komma in lite senare. Sådär. Och sen så ska man knyta dem. Vilket definitivt är enklare när det är knästrumpor. Så. Yes. Sådär. Och så ska man göra så på, med alla sektioner. Jag kan ta en blå. Så vi har lite färgglatt här och lite... Den här var mycket högre upp än den. Jag vet inte om det kommer affect the result. Jag vet inte om det här kommer gå bra. Men jag har nu knutit upp tofsarna. Och vi ses imorgon. När jag kommer ta ut det här. Och jag ber till gudarna att det kommer bli bra. Nu är det dagen efter och det är dags att ta ut det här. Förresten, om du undrar varför jag inte är lika blek som
som jag var igår, så är det för att jag tog på bruntansol. Det är också därför som jag fick häva upp strumporna så att de inte skulle förstöra bruntansolen. Men nu så ska vi ta ut det här. Och jag hoppas verkligen att det här fungerar. Och att det blir, eller ja, fungerar det gör det ju, men om det blir bra. Som jag kollade på, det som gjorde att det blev bra, det var att hon så här ruskade upp hårbotten typ. Och liksom, jag vet inte, hon stökar runt i alla fall så att det blev väldigt livligt. Men ja, det hjälper inte direkt min situation. Fy. Det här ser hemskt. Hon som fick jättestora fina lockar. Och mitt, det är det värsta jag har sett. Så att jag får platta det här. Så, ja. Hon förtjänar inte lite. Jag måste vara själv, vara unik, vara en diva tillsammans med divor.